Yeah! Hej! Vi måste speedrunna det här för det är 90% på GoPro. Yeah! Nej, men det är ett batteri till med oss. Aha, okay. Välkommen tillbaka till YouTube-kanalen Vardagsprepping. Ja! Och idag så har vi byggt ett skydd. Ja, ett lean-to. Förra avsnittet. Quite lean, wouldn't you say? Ska jag bränna av ansiktet på det? Och nu är vi hungriga, kalla. Och arga. Vi är inte arga. Bara less. För vi har gjort stopp. Vi har stannat, tänkt efter, observerat och planerat. Och fick det här resultatet. Yeah! Så det var en del av ett träd. Maxi skrämde skiten. Maxi skrämde skiten ur mig. För jag, det finns nämligen vildsvin här i närheten. Så på vårt gamla prepperställe som är där uppe. Har de bökat omkring. Så jag tänkte att det vore ju perfekt om ni fick se. Vi oss blir mördade av vildsvin. Mördade blir vi nog. Slaktade. Stångade kanske. Nej, de sover nog nu. Nej, men vi ska göra två saker. Vi ska koka vatten. Och göra ramen. Göra ramen. Och käka nödkex. Survivor. Men nu ska Maxi montera Optimus Crux. Optimus Prime. Först. Förstör jag inte gängerna. Bra. Ta emot dit från början. Nej. Nej, men det bara den låter lite. Skruva, nu kan du skruva fort eller inte fort men. För det gasen kommer ju ut härifrån nu. Ja just. Det är inte 100% tätt. Så. Nej. Så sätter jag igång den. Ja, och så är du redo med tändstålet. Så ja. Kan jag prova att göra så här. Ja. Aj. Hörde inte, wow. Ja, perfekt. Blev den varm? Ja. Kanske måste skölja ur den först. Ska vi inte äta först då? Mm. Så. Jag frågar om vi kunde sätta den någon annanstans. Du vill inte sätta den åt andra hållet eftersom att så... Det låter inte vikten bättre. Mm. Medan vi väntar kan vi prata lite Survivor biscuit. Survivor outdoor biscuits. Mm. Vad innehåller de här som är så nyttigt? Innehåller palmolja. Mm. Nej, men det innehåller okay, vetemjöl, socker, palmolja, glukos, fruktos, sirap, maltextrakt, salt, bikarbonat, ammonium, bikarbonat, samma sak, kan innehålla mjölk och sesam. Det är allt. Och det som är mest i socker och sen palmolja. Mm. Nyttigt. Nej. Ja, de är alltså... Okej. Okay. De är crackers. Och där trodde jag ju att de skulle vara separat förpackade. Det är det vicka. Hej! Och nu får rådjur lite mat. Ja. Lite mer energi. Så det här är typ som Mariekex eller någonting i den stilen. Får se om de smakar mums. Kan jag bara ta ut den helt? Ja. Oj, aha. Det gäller att överleva hårt på en gång. Mm. Mariekex. Ja. Helt okej. Okay. Inte jättegoda, inte jätteäckliga. Tre och fem. Lite smör på det. Och det är från MSI det här då alltså. Mums. Kanske lite moboy. Hej. Nu kokar det. Så vi kom ihåg att man bara öppnar den här. Ja, man kan se här. Nu ska lägga den och anledningen, i vanliga fall så är de här cup noodles i såna här frigolitförpackningar. Det här är lättare att ha med sig i ryggsäcken. Här står det att man inte ska göra så, som vi sa. Nej, exakt. Det är därför vi kan använda den där. Men hur mycket står det då?
Jag vet inte. Ja, men häller i vattnet först. Sen tar man ner det i en sån. Om du ställer den där så att den är stabil. I vad... Das prepping gör vi alltid som det står att vi inte ska göra. Precis. And we use tactical food pack. Food pack. Yes! Me gusta! Så. Nej, okej, det är inte som man säger i alla fall, tror jag. Va? Smart. Måste du hälla i mer vatten? Ja, det tror jag nog. Oj, det där ser inte gott ut. Det luktar fantastiskt. Tjej! Jäklar, det har... Fram med sparken. Den är imitation, krabba. Fram med sparken. Blanda, blanda. Det är inte så varmt. Så. Är det 400 eller är det 500 eller 600 watt på den här mikron? Men det är för såna som inte har råd med eller frigolit. Förlåt, jag måste koncentrera mig. Min japanska är lite ringrostig. Inte lite. Allt det där är typ kanji. Nej. Jo, ganska mycket av det här. Det är mycket hiragana. Och katakana. Gukiakinio. Är ni? Perfect pronunciation. Nej. Åh, det står Makoro Sankario. Är du säker på att det inte står typ så här 3S? Just det, under tiden Maxi äter, eftersom vi äter så mycket japansk mat ute. Så är våran sponsor idag, nej. Så jag har faktiskt en idé om ett coolt prepper-avsnitt. Där jag tänkte visa varför det är så fruktansvärt bra att kunna äta med pinnar när man är prepper. Det är du, en svensk prepper. Där har du något att fundera på. Jag tycker de pinnar. Ja. Svensk prepper tycker pinnar är för gammalt. Det finns ju gaffel. Du är för gammal. Ja. Ja, men det var mysig dag idag. Nej. Jo. Eller delvis. Får jag smaka lite? Då måste jag ju kunna ge betyg. Det är inte så varmt. Du har massa på läpparna. Du ska inte ha det här som läppstift. Mm, jättegott, men... Det är cup noodles. What could go wrong? Jättemycket. Nej. Jag säger 4,5 av 5. 4,9. Oh, har vi börjat bli så granulära i skalan. Fast jag vet inte, det är tofu, okej. Jag ska nog faktiskt ta... Jag ska ta och smaka soppa. Det ska jag göra. Men jag ska smaka tonben. Jag vet inte vad det betyder. Men jag tror det är någon liten soppa. Får se. Som vanligt. Frystorkat. Ser bra ut. Det här är från Amano Foods igen. Nu måste jag leta upp min spork. Och jag har faktiskt pajat så många spork så nu har jag köpt en i metall. Jag tror du slog dem mot pannan på riktigt. När man hör det, man slår dem mot tanden. Nej. Åh, vad varm. Och den här finns också att köpa hos The General Prepper. Jag trodde du sa degenerate, jag var såhär, nej. Det här var lite mer. Umf, är det? Intetsägande. Vad är det? Smakar inte så mycket. Men det är varmt i magen. Jaha! Det är något grillat kött. Tonkatsu. Det är ju, nej. Vi får kolla upp vad ton betyder. Tonden. Tomben. Men jag ger den här 3 av 5. Tomben.
Den smakar inte så där jättemycket. Det kan vara grillad fläsk. Va? Mm. Ja. Jag tror det. Det kanske är tonkatsu betyder. Friterad gris. Men det värmer gott i magen. En sån här kall dag. Jag fattar fortfarande att det var 15 grader varmt igår. Och nu är det noll. Nu är det vinter igen. Woho! Är det allt vatten? Nej, okej, jag kan också ta min soppa då. Jag vet inte om det räcker. Jag får nog grilla på lite till. Nej. Oj, aj, det var bara. Timelapse. Va? Jag märkte nyss. Jag vet varför den här var stark. Det var för att det var ingefära i själva soppan. Jaha. Cool. Vad är det här då? Ingen aning faktiskt. Ser ut som ett kex. Är det inte ett kex? Kommer inte smaka som ett kex. Eller? Taste test. Åh, det var ingefära här också. Max ska också smaka något från Amano. En soppa, tror vi. Smakade ganska gott då. Eller i den här. Kan du lyfta på locket för att se? Kok. Ja. Okej, så. And like that, it was gone. Men det där luktar miso-soppa. Nej, det behövs definitivt inte mer vatten. Okej. Okay. Så häller jag resten i stövlarna. Ja. Det där är fisk. Fisk. Det var en konstig konsistens. En konsistens. Nej, det var en konsistens. En konsistens. Okej, det kanske vill ha soppa också. Fisken var så här fortfarande fryst. Det är inte fisk. Nej. Är det rädisa? Rättika eller något sånt här. Men det smakar inget så. Men det hade strukturen av rättika. Och såg ut som fisk. Alltså inte felika. Utan rättika. Det finns kniven någonstans. Hoppas ni tycker det är kul att hänga med vardagsprepping ut på Göteborgs. Åh, oh, kolla. Det är så. När? Svamp. Det är... Jag gillar inte svamp så mycket. Det var en smaklös shiitake. Men schysst alltså. Det är inte alla som kan gå ut en decemberdag. Fast nu är det faktiskt april. Aprilväder. Och käka en shiitake-soppa med rättika. Men den där får något medelbetyg. 3. Ja. Inte det bästa. 2,5 från Maxi. Men det är jätteroligt att testa de här sopporna. Tycker du inte det? Och de värmer ju. I alla fall i magen. Och hjärtat. I hjärtat med. Mm, det är en potatis. Mm. Väldigt pulverig. Men jag tror att man ska nog inte äta den. Det är nog inte instant på det sättet. Men hörni. Tack för att ni följer med oss ut i skogen. Mm-hmm. Prova gärna själv att sätta upp ett sånt här lean-to. Och ni får jättegärna påpeka allt som vi har gjort fel. Vi har gjort jättemycket fel. Se gärna till att någon släkting eller någon du inte tycker om eller någon som du älskar följer oss och prenumererar på kanalen. Så blir vi jätteglada. Men fram tills nästa gång. Så sköt om er. Preppa lugnt. Glöm definitivt inte vattnet. Nej, inte om man ska äta soppa. Hej då! Hej då!